en trädvärld. Du jorden. Du är troligen den enda i rymden med vackra träd. Ståtliga sommarhus för fåglar på knöliga grenar. Ovanför mig och träden ser jag rymdens glaskupol. Blå denna dag. Dekorerad med vita moln. Där jag sitter i skogen. En trädvärld i skogsbacken. Och jag tittar in i rymden. Jag anar att du döljer en gåta. Träden ser mitt ansikte. Vid sidan om mina fötter har träden ett fast grepp i jorden. Jag tycker att jag ser något overkligt. I hundratals år har dessa träd sett årstiderna komma och gå. En värld att älska.